Hej och varmt välkomna till smygstarten denna torsdag för årets forskarfredag. Jag heter Lisa Lindgren och jobbar på Baltasar Science Center som tillsammans med Högskolan i Skövde och Assar Innovation Arena har fått möjligheten att arrangera forskarfredag här ifrån Skövde idag. Med mig så har jag min forskarkollega som inte alls är min forskarkollega för jag forskar inte. Men vår forskare som är dagens huvudattraktion är Dipp som ska få presentera sig lite närmare alldeles strax. Först så ska vi ta en kort sväng ut i det större sammanhanget som vi från Skövde här idag befinner oss vid. Det är ju nämligen så att Vetenskapsfestivalen Forskarfredag tar ju ett större grepp kring att profilera och tillgängliggöra forskare som Dipp för att vi ska få möjligheten att förstå oss själva, varandra, vår omvärld lite bättre genom kunskap och då få möta forskare som Dipp som har specialområden som vi är väldigt nyfikna att få ta del av. Och det här sker som sagt i hela Europa och vi är 29 länder som samlas kring forskningens plats i en hållbar utveckling nu och framåt. Vi kommer nu att få ta del av Dipp Ratch Thapa som är Skövdeutbildad. Vi är väldigt stolta över att kunna presentera en högskolan i Skövdeutbildad sjuksköterska och distriktssköterska och nu så doktorerar du Dipp. Ja. Vad var det som gjorde att du valde att forska? Ja, det var ju framförallt, jag är ju som sagt sjuksköterska och distriktssköterska. Så medan jag arbetade så jag upptäckte att arbetsrelaterad hälsa bland sjuksköterskor var så pass mycket, så pass stort, utbrett och blev mer intresserad av att varför mår vi framförallt psykiskt dåligt. Och hur kan vi skapa en bättre hälsa för oss sjuksköterskor? Det var där började, men min forskningsområde kommer också att beröra Nepal som jag då född och uppvuxen ifrån. Och då har jag haft lite tankar om att hur är det arbetsrätt och hälsa i en låginkomstland som Nepal? Och jag har inkluderat studier både från Nepal och i Sverige så kommer då det att synas i min avhandling också att det är lite multikulturellt och lite globalt perspektiv kan man säga på hälsa. Väldigt både relevant och intressant att se hur kunskapen också går över våra kulturella gränser och vi har olika angreppssätt beroende på vart vi utgår ifrån och vart vi verkar. Helt naturligt. Den här frågan, hur vi skapar ett hållbart arbetsliv inom vården är ju också högaktuell. Det har varit mycket debatt och också mycket frågeställningar som väcker fler och fler tankar. Och i dessa tider så känns det onekligen väldigt intressant att få lyssna på dig Dipp som har fördjupat dig just kring de här frågorna som vi nu har en bredare massmedialt intresse men också utifrån att vi vill ju inspirera fler till att använda forskningen, metoden för att ge oss en god väg framåt och fler redskap helt enkelt. Så jag ska lämna med varm hand över till Dipp som ska få berätta mer. Hur skapar vi ett hållbart arbetsliv? Tack så mycket. Här kommer stafettpinnen. Tack så mycket. Oj, det hoppade över lite mer här. Ja, hej. Som sagt, jag heter Dipp Thapa och ska vi se här, lite problem med. Ja, jag ska prata om lite hållbart arbetsliv för hållbar hälsa idag. Och jag tackar så mycket för den här möjligheten som jag har fått för att prata här. Det är lite problem med den här.
Ja, vilket fall det problemet jag försöker lösa. Jag har ju berättat lite grann om mig själv. Jag heter Deep Thapa och jag doktorerar i mina sista år vid Jönköping University och är finansierad av Högskolan i Skövde. Och jag är ju Skövdes produkt kan man säga, eftersom att jag är utbildad till sjuksköterska och distriktssköterska och arbetat med det. Och just nu har jag fokuserat på kvinnodominerat arbete och jag har inkluderat två av mina studier här som en exempel på hur det kan se ut i olika länder. Framförallt när det är så stora kontraster mellan till exempel Nepal och i Sverige som jag kommer att prata lite mer om. Men framförallt skulle jag vilja börja prata om globalisering som har så olika konsekvenser och det har vi sett hur det har påverkat oss människor runt omkring. Det som händer och sker i ena delen av världen, den påverkar oss i andra delar av världen. Inte minst har vi lärt oss det utifrån den här covid-19-pandemin. Och varför jag har valt kvinnodominerat yrke, det dels var ju att jag själv är sjuksköterska i ett kvinnodominerat arbete eller yrke. Och kvinnor är ju en utsatsgrupp globalt generellt. I alla samhällen har de sämre hälsa, ekonomi och högre arbetsbörda. Ja, när vi pratar om global hälsa så måste vi utgå ifrån de här hållbarhetsmål för de globala målen för hållbar utveckling. FN skriver så här: Human beings are the center for concerns for sustainable development. They are entitled to a healthy and productive life in harmony with nature. Productivity. Så här betonar då FN vikten om att ta hand om hälsa men också naturen och omgivningen. Så hållbarhetsmål handlar det om att på global nivå att uppnå de här hållbarhetsmål men också det här handlar om global hälsa. Just nu runt om i världen ser vi ju väldigt mycket ojämlikhet i hälsa. Det är stora gap mellan olika länder, mellan människors hälsa i olika samhällen. Men ja, det är i global nivå har vi ju de här globala målen. Men jag har berört framför allt de här... fyra målen för hållbar utveckling som handlar om god hälsa och välbefinnande, jämställdhet, minskad ojämlikhet med mera. Och jag tänkte, för att nå de globala målen, hur ska vi göra då? Jag pratade utifrån global hälsa. Vi måste då utjämna skillnader mellan människors hälsa i olika samhällen. Åtgärder. Vi måste satsa på åtgärder som främjar hälsa för människor i utvecklingsländer. Och vi måste tydliggöra också människors egna resurser. Hur kan vi uppnå dessa mål? När vi pratar om individ- och gruppnivå, då handlar det om att tillgodose ett balanserat liv med de fysiska, mentala, psykosociala, existentiella med mera olika behov som till exempel arbete, familjen. Och inte minst de väldigt aktuella faktorer som diet, fysiska aktiviteter, återhämtning och vila. Men också hälsomedvetenhet, att vi individer själva är medvetna om vår hälsa för att bibehålla och förebygga det. Så därför är det viktigt att vi behöver ha ett förhållningssätt som bevarar och främjar hälsa hos människor. Som då också kallas det salutogena perspektivet, salutogenes. Men om vi fokuserar på till exempel uppkomst och utveckling av sjukdom så syftar vi på mekanismer som initierar sjukdomsutveckling. Det vill säga att
det är patogena tankesättet. Så att vi kan gå vidare. Ja, jag delar lite grann erfarenheter från Nepal och i Sverige, för att det är ju, visserligen har hälsa ju olika bestämningsfaktorer, socioekonomiska förhållanden och tillgång till sjukvård och massor av faktorer som spelar roll. Men jag har jag ger lite exempel från Nepal och i Sverige, där jag har intervjuat nepalesiska sjuksköterskor, och i Sverige har jag intervjuat sjuksköterskor, distriktssköterskor och barnmorskor. Så delar jag lite mer om erfarenheter från Nepal och i Sverige, hur det kan se ut. Som ni ser här i bilden så är det nästan 3 gånger mer människor som bor i Nepal, och den här fysiska förhållanden kan ni nästan gissa på. Och area är inte så mycket, men framförallt inkomst skiljer det sig väldigt mycket jämfört med Sverige. Det är viktigt att betona att det är många etniciteter och språk som är ursprungliga i Nepal jämfört med i Sverige. Om vi ser det i Sverige så handlar det om att vi har nästan 200 olika språk och cirka 200 miljoner utrikesfödda människor, så att det är mer eller mindre invandrat till i Sverige. Och som ni kan se i bilden så kan ni ju se skillnaden i det infrastruktur och den fysiska förhållanden helt enkelt. Ja, arbetsrätt och hälsa då, som jag också forskar om. Och det är viktigt att jag nämnde det här positiva förhållningssätt till allting. Att vi måste försöka fokusera på vad som egentligen främjar vårt hälsa. Arbete är en stor del av människans liv, och det är faktiskt den mesta delen av vårt liv. Alltså tid spenderar vi i arbete. Det är så många faktorer som arbete ger oss människor. Ekonomi och trygghet, motivation, sociala nätverk och socialt välbefinnande. Många känner sig tillhörighet i arbetet. Mångas identitet det handlar om. Och arbete skapar positiv energi, och vi känner oss värdiga genom arbeten. Så att det här måste vi ta med, men det finns också utmaningar att möta. Då är det de utmaningar som vi har med ökad arbetsbelastning, brist på arbetskraft, kompetensförsörjning, obalans i arbete och fritid och arbetsmiljöproblematik som vi behöver lösa. Ja, när vi pratar om då lite specifikt hälso- och sjukvårdspersonal, framförallt sjuksköterskor och specialist sjuksköterskor eller undersköterskor i det här sammanhanget som jag har forskat inom. Det finns ju också att vårda kräver ju mod, kompetens, men också det innebär att möta olika etiska och moraliska svårigheter. Och hot och våld bland annat är ju vanligt förekommande fenomen inom vården. Så arbetsrelaterad hälsa och stress, om vi tittar utifrån WHO:s definition, så handlar det om att vi inte matchar den behov som finns för att möta de krav som ställs i arbete. På olika anledningar, exempelvis kan det vara att vi känner oss lite stöd från arbetsledare eller kollegor. Eller i helheten skulle vi kunna säga att vi har dålig kontroll över arbetsprocesserna. Så tar vi nästa bild, och därför också behöver vi också beakta den här, alltså förhållningssättet med hälsofrämjandet. Där faktiskt hälsofrämjande är en process som är pågående, kontinuerlig process, och det innebär att också att möjliggöra individer att öka kontrollen över och förbättra sin hälsa. Så det är inte någonting som man kan erbjuda till någon individ eller grupp eller samhället eller så. Och hälsa är en resurs för vardagen. Det är ett positivt begrepp som då handlar om resurser. Den är ju kopplad till resurser, hälsa i sig. Så därför är det hälsofrämjande åtgärder är inte enbart min eller din eller några andras uppgift, för det är gemensamma ansvar och inte bara hälsosektorns, skulle jag säga. Ja, nu ska jag dela lite grann hur det såg ut, lite resultat, vad
vad skulle vara skillnaden då i en utvecklingsland land som Nepal, ett låginkomstland som Nepal och i Sverige. Jag jämför inte direkt så här, men jag försöker se lite skillnader och vad vi kan lära oss utifrån de här två länderna. Ja, så när vi tittar på resultatet så har jag tittat på lite vad finns det för krav i arbetet i Nepal och i Sverige. Och nepalesiska sjuksköterskor som ni ser här, så kan vi också titta på svenska sjuksköterskors upplevelse av krav. Och här skulle jag vilja säga att det finns ju tydliga skillnader. Det är ju den här att i Nepal är det fortfarande den fysiska arbetsmiljön som har störst betydelse. Som jag kommer att ge lite exempel från deras citat. Men som ni ser att i Nepal är också de upplever väldigt mycket hög arbetsbelastning och stress. Och bristande stöd från chefer, bristfällig utvärdering av arbete och kompetens. Och däremot var det väldigt mycket, handlade om kompetens och reflektionstid, bristande återhämtning var kopplade till sjuksköterskor och barnmorskor i Sverige. Så kan vi ge ett litet exempel på hur de upplever i de här olika kontexter. En sjuksköterska i Nepal säger, du vet det finns exponeringar och vi vet att det finns exponeringar för att skydda oss från dessa exponeringar tar vi material hemifrån. Till exempel masker och den situationen. Men här ser vi lite tydligt att det är väldigt påfrestande överbelastning. Det är likadant på över hela avdelningen och kan inte lindra situationen genom att hjälpa eller ge stöd. Så här ser vi lite arbetssituation där avsaknad av stöd och psykiskt jobbigt, den psykosociala arbetsmiljön. Resurser i arbete. Vad såg vi resurser i arbete i Nepal och i Sverige? Ja, det var lite mer att tillhörighet och gemenskap i arbetet var viktiga i båda ställen. I stöd från chefer och kollegor var viktiga också. Men det som skilde sig var ju att det kanske var väldigt mycket de sjuksköterskor i Nepal talar om att berättar om att själva få anställning som sjuksköterska var en viktig sak. Det betydde väldigt mycket för dem för att den gav så mycket trygghet. Så att ni ser att det är väldigt mycket, ganska lite skillnader emellan vad de upplever är resurser i arbetet. Exempelvis då sjuksköterska i Nepal säger vi är människor med familjer. På grund av en sjukvårdsförsäkring via sjukhuset får vi gratis medicinsk kontroll och rabatt i olika undersökningar. Inte bara individuellt utan det gäller även våra familjer inklusive föräldrar, make och två barn. Jag tror att det är en stor sak i Nepal. Det beror på att i andra nationer tar regeringen hand om medborgarnas hälsa. Så är det ju inte i Nepal. Om vi tittar på sjuksköterskan här som då beskriver lite mer behov av mer fysiska träningen. Ja, det skulle underlätta och för att släppa tankarna kring arbetsaktiviteter under dagen. Ja, vi går vidare. Ja, vad kan vi dra för slutsatser utifrån de här? Jo, det är viktigt med kollegiala stödet och stöd från chefer i arbetet. En arbetsmiljö, viktigt att arbetsmiljö präglas av glädje, energi, motivation, öppenhet och gott samarbete. Och det finns jättemycket forskning kring det redan innan. Och väldigt viktigt att ha kopplingsstrategier, återhämtningsstrategier. Det är det två viktiga aspekter som behövs i arbetet. När vi tittar på arbetsgivareperspektiv eller alltså nationellt perspektiv så kan vi tänka att det är viktigt med personal- och kompetensförsörjning. Som det ser ut idag så är det brist på både sjuksköterskor, undersköterskor och specialistsjuksköterskor. Så här kan ju då. Och vi måste se till att det finns tillräckligt med personal med rätt kompetens. Det är viktigt att öka resurserna men inte minska kravet. Vad jag menar med att jag har det ju den här
alltså tankesättet att krav betyder ju många gånger motivation för oss människor. Så att utan krav blir det inte så bra, men det är viktigt att vi har tillräckligt med resurserna. Så att skillnaden mellan de här upplevelserna som jag har gett exempel på, det kan vi ta lärdom av varandra. Vissa av aspekter kan vi säkert lära från Nepal och vissa av dem från i Sverige till Nepal. Så att hur ska vi bo och leva och bo i framtiden då? Det vet vi inte kanske exakt idag, men vi kan prata om det lite ändå. Vi måste se den här globala utmaningen. Det är inte längre att vi kan bara tänka på oss själva, utan det är globalt, det är ojämlikt sjukvårdssystem. Många har inte tillgång till det. Och vi pratar om fortfarande dricksvatten och lite mat för barnen i ena delen av världen, och andra delen av världen pratar vi om stress och arbetskrav. Så självklart finns det fysiska arbetsmiljön är det störst i många utvecklingsländer. Det är ju det som fortfarande övertar, men däremot ser vi ju mycket arbetskrav och stress i västlandet och många utvecklade länder kan man säga. Och snabb IT och stress ser vi också. Men det ser vi också brist på hälso- och sjukvårdspersonal, kompetensförsörjning som jag nämnde innan. Och inte minst det här andel äldre befolkning som ökar i samhället, som då ökar också behov av att få mer vårdtid och mer personal, mer rätt kompetens och så vidare. Och det här med obalans i arbete och fritid. Och förändrade livsstil, levnadsvanor och återhämtningsstrategier. Det fortsätter ju vara ett problem, ett globala fenomen just nu. Så därför är det hållbart arbetsliv handlar om att vi måste ha kontinuerliga och pågående insatser. Och alla behöver ta hand om sig själva för att ta hand om andra. Det måste vi utgå ifrån. För att jag ska hjälpa någon annan så måste jag må bra. Och det är en förutsättning, och vi behöver inte glömma att du är en viktig del av din arbetsmiljö. Om du kan skapa positiv energi genom dig, så finns det förutsättningar för en positiv arbetsmiljö i ett arbete. Ja, typ av krav ändras. Ja, det kanske ser ut så att IT och stress ökar, men det är inte säkert att det kommer att bli mer stress på grund av IT och teknologin, för att det många gånger kan det vara snarare tvärtom, kanske underlättar oss i många olika beslutsfattande, och vi kan använda IT och redskap som hjälpmedel och så vidare. Så att det är inte säkert, men vi måste se till att de krav som finns möts genom olika resurserna. Arbetsgivare, arbetstagare, människor behöver sträva efter gemensamma mål. Det är viktigt att ta hand om varandra och ge stöd. Och det kommer att vara fortfarande viktigt det här med att ha ett hållbart arbetsliv. Behöver du också se till att du har hälsosam livsstil med nämligen goda kostvanor, fysiska aktiviteter, sociala aktiviteter som sömn och vila. Och inte minst att våga ge och ta stöd. Så därför skulle jag vilja säga så här, hållbart arbetsliv för hållbar hälsa handlar i stort sett i globalt perspektiv handlar om att minska gapet och ojämlikhet i hälsa mellan olika länder. Och mer satsningar behöver vi. Vi måste stötta dem som behöver mer hjälp. Och tänk på att de här globala mål eller hållbar hälsa handlar om att du inklusive dig och din omgivning, inklusive natur, djur, alla måste må bra. Om världen mår bra, då mår du också bra. Då uppnår vi hållbar hälsa. Det är bara min sista ord där. Stort, stort tack till dig, Dipp. Och vi pratade ju om teknologin, att den möjliggör, men den kan ju också vara lite utmanande. Ja.
Du märkte ju det själv nu när du inledningsvis fick halta fram i dina bilder. Så ett stort tack också för tålamod med det och för att vi kom på banan. Du har ju pratat dip om just den faktorn att när vi tittar på att vi är en del av någonting större. Ja. Så kommer vi tillbaks till oss själva och samspelet däremellan. Det har ju du gett oss en utblick mot världen och en inblick i frågor som är väldigt relevanta för var och en av oss. Och då ser vi ju att vi delar ju faktiskt det mesta. Ja, vissa skillnader, men när du plockar ihop din sammanfattning så ser man ju att många av de frågorna faktiskt är gemensamma. Även oavsett om förutsättningarna ser lite olika ut. Ja, absolut. Och jag tänker att det är hoppfullt. Ja, absolut. Och jag skulle bara vilja säga så här att genom att vi ändrar vår inställning till saker och ting så kan vi påverka positivt på exempelvis då när du kommer till arbetet idag och så kommer du som hej och är jätteglad på morgonen. Då bidrar du till en bra arbetsmiljö redan. Aha, wow. Då får vi lite energi, kick för dagen. Ja. Men däremot skulle vi säga, vad jobbigt, det har varit tråkigt där. Vi måste börja och ändra vår förhållningssätt att vi kan lösa problemet och vi kan rikta mot positiva tankesätt och att vi måste hjälpa varandra, våga fråga för stöd, inte vara rädd för det liksom. Nej. Och ta emot också förstås. Mm. Jag känner det själv. Jag sträcker på mig lite bara av att du sträcker på dig och det är ju så vi socialpsykologiskt fungerar att vi får energi och vi vill ge tillbaks och det behöver vi använda och vara medvetna kring. Så tusen tack för dessa tips och råd men också för din kunskapsöverföring mellan stora globala perspektiv och i detta fallet två specifika länder. Ja. Till er som har lyssnat på DIP, vill ni så finns det möjlighet att dela med sig er utav vad ni både har lyssnat till och hur ni har upplevt. Så om man klickar på den här QR-koden som ni ser här nu bakom DIP så kommer ni rakt in till att kunna bidra. Precis som DIP bidrar till en större kunskapsöversikt så är vi också intresserade av vad ni är nyfikna på, vad ni har hittat i det här föredraget. Så att vill ni bidra så klickar ni in med er smartphone på den här QR-koden och svarar på några enkla frågor. I övrigt så träffar vi DIP via kanalerna på högskolans hemsida www.his.se och en uppmaning till er är att från och med nästa vecka då så finns den här sändningen och den här föreläsningen i sin helhet och tillbaks till att små insatser och handlingar förändrar faktiskt genom att vi delar med oss så att dela med er till kollegorna, till vännerna. Lyssna på DIP, kanske prata lite grann om vad vi fick lyssna till, dela erfarenheten av det. Och då finns det ju små bra tips som säkerligen också kan bidra till hur vi alla kan ta oss an en mer hållbar arbetsplats. Ja. Stort tack till er, stort tack till DIP. Tack så mycket. Tack så mycket för det. Hej då. Tillfälle.